Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen på YouTube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi, ditt sparande till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bolmesson och detta är min fru Caroline. Hej! Och idag är det dags för avsnitt 178 och det är ju ett samarbete tillsammans med Coeli. Mm. När vi har bjudit tillbaka fondförvaltarna Andreas Brock och Henrik Milton som förvaltar den här fonden Coeli Global Selektiv med, tror det är 6,8 miljarder kronor. Ja. Det är så här, jag tänker ibland så här, när man säger 6,8 miljarder, så här, 6 800 miljoner. Kronor, det är ganska mycket. Och jag tycker de här avsnitten är ju lite roliga för att ett, de är ganska trevliga. Men, vi får fightas lite. Ja, men precis. Men framförallt så är det ju så att de har ju helt annorlunda investeringsstrategi än ja, vad vi och det är har. Spännande att reda ut vad det är som är annorlunda och vad vi har gemensamt med dem och varför de tänker annorlunda ja. Än vad vi gör. Så att vi har ju faktiskt redan spelat in detta avsnittet med när vi spelar in den här introduktionen. Vad tog du med dig från intervjun med Andreas? Nej, men alltid när vi träffar dem så tänker jag, men det kanske inte är så himla dåligt med det här med aktiv förvaltning om rätt personer gör det. Ja, precis. Vad tog du med dig? Alltså jag vet inte, jag gillar ju de här två frågorna nu som vi börjat ställa i alla intervjuerna. Så här, vilket är det sämsta finansiella rådet? Ja. Och precis som Erik Strand så är det så att de bara säger, ja men ett av det finansiella, sämsta ska finansiella... Ska du avslöja det nej, nu? Jag ska inte avslöja nej. Det nu. Vi fick men, på moppa. Men det, då är det ju naturligtvis ett sånt här tips som jag alltid brukar säga att man ska göra. Så att det var så här liksom jobbigt. Men sen så upplevde jag också att det var en bra diskussion. Att vi hade en bra diskussion kring vad som funkar, vad som inte funkar. Hur man kan tänka. Att de och faktiskt... Vi har också pratat ju lite grann om, eftersom det har varit mycket kring corona. Ja, och vi inte har träffat dem sen... det började så har vi också kunnat prata om hur man hanterar en sån kris. Ja. Eller när det blir en börsnedgång, en stor börsnedgång. Och vad de tänker då, ja, det tyckte jag var jättespännande. Ja, för de tänker ju lite annorlunda. Och sen så tog jag också med mig detta som vi tog i det avsnittet med småsparguiden. Så här, vad är tesen? Vad finns det för teoretisk förklaring till tesen? Vad är det för liksom, historisk data? Och alltså när man har investerat någonting. Ja, precis. Det är vi nog har tagit den ur sitt sammanhang. Okej, okay, ja, men då ska vi inte, jag ska inte prata så mycket mer. Den är jättebra. Ja, men min poäng var i alla fall att jag tror inte på att man kan förutsäga framtiden. Nej. Och det roliga var vad vi konstaterade efter detta ändå tredje intervjun. De försöker inte heller förutsäga framtiden. Nej, fastän de är aktiva förvaltare. Fast de är aktiva förvaltare. Och det var min liksom stora behållning från den. Men jag tänker inte att vi behöver prata så himla mycket mer, utan vi släpper på Andreas och Henrik. Och sen brukar jag faktiskt, även om detta är ett samarbete, att jag brukar rekommendera deras hemsida coeliglobal.se/global och framförallt deras nyhetsbrev. För det är väldigt, väldigt ovanligt att en fond ger ut hela listan på alla sina innehav. Och de släpper den, inte aktivt när de håller på att bygga upp en position, för det får de inte enligt liksom Finansinspektionen. Men därefter så gör de det, vilket är en liksom fantastisk inspiration att se vad bedömer liksom två stycken förvaltare som faktiskt är proffs och gjort detta i 20 år. Vad bedömer de som bra bolag? Och sen för dig och mig som inte liksom vill liksom ha det intresset, ja men vi kan ju bara köpa fonden. Ja. Och så kan man liksom låta dem göra jobbet. Bra, men jag tänker att vi släpper på dem och tack för denna veckan i förväg. Varmt välkomna Andreas och Henrik. Ni förvaltar ju fonden Coeli Global Selektiv som jag såg här nu på Avanza hade mer än 6 800 miljoner kronor i förvaltat kapital. Ni har 5 stjärnor på Morningstar, så att man kan ju så här utan tvekan kalla det för stjärnförvaltare. Sen kan vi prata om Morningstar-betyg sen. Men det som jag gillar jättemycket det är att ni har en väldigt attraktiv och lättförståelig strategi som är så här, ja men vi köper de finaste bolagen i världen, alltså världens finaste bolag. Och sen så tänker jag också att vi är blogggrannar. Det var vi, inte sist, utan nu skriver ni om era besök och era företag på coeli.se/global. Du har också skrivit en bok om aktieanalys och Henrik, jag tror vad är det, 17-20 år i finansbranschen? 19 år i finansbranschen. 19 år? Yes, 2001. Ja.
Ja. Och sen är ni några av våra mest uppskattade gäster. Det är så här, vi berättade för våra följare, så, nu kommer Andreas sen. Vad roligt, det är ett av de roligaste tillfällena. Så att varmt välkomna tillbaka. Tack så mycket. Tack så mycket, kul att vara här. Ja, Och vi har ju fått många läsarfrågor. Ja, men precis. Så jag tänker att vi kommer göra två avsnitt. Ett där vi tar liksom så här, pratar lite allmänt om corona. Liksom så här, vad har ni lärt er? Corona och ekonomin då. Ja, precis. Och sen så tänker jag att vi ska prata om det här, för att detta är lite roligt. För att vi har ju väldigt olika syn på investeringar. Väldigt olika strategi. Jag brukar ju säga att det inte går att slå index. Medan ni har ju faktiskt gjort det sedan 2014. Det här kommer bli jätteskoj. Och jag tycker att det är liksom jättekul. Ja. Men om vi börjar här, vi träffades för ett år sedan sist. Det har ju nu det här sen, nu är det ju november 2020. Det har ju minst sagt varit ett spännande år. Mm. Vad har ni lärt er? Vad tänker ni under detta året? Ja, jag skulle säga att jag personligen har använt ganska mycket gamla erfarenheter. Vi förvaltade pengar både Andreas och jag 2008. Det som funkar då har faktiskt funkat ganska bra nu. När jag satt och förvaltade pengar i Köpenhamn så utvecklade jag egentligen liksom foundation för min egen investeringsprocess som idag finns i globalfonden då. Och det är ju egentligen lönsamma företag som är stabila, de växer i vinst och de har en låg skuldsättning. Mm. För på den tiden så var det ju en kreditkris och det har det ju varit delvis idag också. Så att företag som har en stark balansräkning har ju ödet i sina egna händer, så att de kan ju fortfarande överleva och de är inte beroende av kapital från banken att låna pengar. Så att jag tycker att dels det. Men så här, vad tänkte ni där mars? Du vet så här, det mesta, eller ni var ju också minus 30. Var det då som vi var som lägst? Ja, minus 30% på tre veckor. Så det var ju en av de snabbaste nedgångarna. Ja, men vi såg bra alla nätter, plus minus, var väl någon natt man var när det var minus 7 eller något sånt där liksom. Det var inte så skoj. Vi har ju också liksom investerat i fonden, så att vi hänger, det är inte så skoj för det har pengar. Men vi hade ett samtal där i slutet på mars och vi kom överens, jag och Henrik, att vi tror att vi stänger året på all time high. Så vi har precis gått ner 30% och så säger vi nej, men vi kommer stänga på nytt all time high innan året är slut. Men hur kunde ni säga det? Ja, två faktorer. Ett så var det väl det här blåser över med corona förr eller senare. Och det roliga med börsen är ju, jag brukar tänka på min kock och spaniel Robin, han älskade tryffelsalami. Mm. Och så fort jag hade en tryffelsalami var som helst i huset så han hittade den. Och börsen är likadan, att när den luktar vinster så kommer börsen liksom. Så att så fort, liksom, det behöver inte vara över, utan det är i alla fall början på slutet, så kommer börsen att sticka. Det andra var ju att företagen kommer anpassa sig till den här nya med verkligheten, och även konsumenten kommer anpassa sig. Och det tredje var diskonteringsräntan. Att i och med att USA sänker räntan så pass mycket så sänks ju avkastningskraven på aktier. Vilket leder till en 20-40% uppgradering på aktier rent allmänt. Plus då stimulanser från regeringen. Och så när du lägger ihop alla dem och tänker då 9-12 månader framåt. Ja, men då kommer vi stå nu i all time high. För jag tänker ju så här, ni trillar inte i fällan, så här, okej, men säg att ni hade 5 miljarder i kapital då, 5 000 miljoner, och så minus 30%, så tänker jag så här, ja det var 1 500 miljoner back. Det är inte... Ni tänker inte så, nej? Nej, det gör vi inte. Men om jag får knyta tillbaka till det jag sa tidigare, så just det här att den här erfarenheten både Andreas och jag hade, det gjorde att vi inte fick panik. Ja. Alltså vi hade väl kanske en eller två nätter där vi inte sov så gott. Ja. Men i övrigt så hade vi liksom, vi har kalla huvudet, vi visste vad vi skulle göra, och det var egentligen för att positionera fonden för en uppgång, för saker och ting kommer blåsa över. Precis, för att vi ska inte hoppa i förväg, men det var så här, vi träffades i våras och så var du så här, men detta är över till höst. Mm. Och jag var så här, hur kan du säga så? På börsen ska jag säga. För att du pratade också om vilken typ av bolag ni investerar i, och då kan man ju tänka sig att de står pall för en hel del. Mm. De inte har massa skulder och de har bra kassaflöde och så, oavsett kanske vilken tid det är. Eller vad tänker ni? Man kan säga så att 70% av de företag vi äger, för det är förenklat, de har ju passerat nya all time high från, alltså, de är på högre nivå nu än vad det var innan coronakrisen bröt ut. 30% har haft svåra. Och vi har ju jobbat hela tiden med att förändra och förbättra portföljen. Alltså vi har trimmat portföljen, sålt sånt som vi inte egentligen velat ha, sånt som har underpresterat, och sen har vi hoppat på sånt som har blivit, som varit bättre. Och det kan vi utveckla senare här i samtalet. Va? Så att,
Sen är det också rätt spännande liksom, när det händer sådana här saker. Och man har ett stort ansvar också. Det är ju fruktansvärt det som har hänt för väldigt många människor blivit drabbade. Jag tänker inte bara direkt utan även indirekt och varit hemma. Men vi kan i alla fall jobba för deras pengar. Så att de kanske har det väldigt tråkigt och sitter inne som pensionär i sina hus och kan inte göra så mycket. Men vi kan i alla fall få pengarna att växa. Så man har ju ett stort ansvar också att försöka göra någonting positivt. Och vi har hittat många spännande aktier och tjänat mycket pengar på dem till andelsägarna under den här perioden. Så att det är ju liksom... Det är hemskt när det händer, men det är också spännande för oss som aktiva förvaltare. Mm. Liksom, ja, men nu gäller det liksom. Men känner ni att det är en möjlighet med? Ja, det verkligen. Oh, ja. Jätteroligt. Mm. Mm. Ja, vi har gjort många bra special sits som har funkat väldigt fint. Vad sa du? Special? Situations. Ah. Det är det när man köper billigt och säljer dyrt. Så men, många bra nya år. Ja, nej, men, det, men jag tänker så här, men tog ni med er någon sån här liksom insikt eller från lärdom från i våras? Du menar något nytt? Ja. Någon ny tanke? Så det har gått väldigt bra för oss i detta året. Peppa, peppa, ta i trä. Ja. Men vi kunde ha gjort det bättre. Det är nu det vi spenderar mest tid att prata om. Liksom. Och vad var det? Att vi inte tänkte på de företag som gynnas av det här i tillräckligt stor utsträckning. Vi hade ju rätt många företag i portföljen som gynnades av det här och så vidare. Som TeamViewer, som ju, där du kan styra din dator. Vi har ju Microsoft med alla deras lösningar, Teams och så vidare. Mm. Så vi köpte Amazon då. Amazon föll 20%, men vi tänkte att det här är ju jättebra för dem. Och det var bra, men vi skulle haft fler sådana. Så det är ju, nästa gång så ska vi försöka vara ännu bättre liksom, och tänka till vad är det som kommer gynnas av det här. Inte bara vara defensiva, vad är det som klarar sig, utan även vara mer aggressiva, vad är det som kommer gynnas. För detta tycker jag, detta är en av anledningarna varför jag gillar att ha er i podden. För att det klassiska ordspråket på nätet, eller när man investerar, är ju så här, var rädd när andra är giriga och var girig när andra är rädda. Mm. Och detta, när man hör er prata, jag kan ju säga så här, det är ju inte så det låter på många av de mejlen som jag och Caroline fick. Utan under den perioden, för jag vet inte hur många mejl vi fick som, du vet, så här, alltså när, i mars folk sålde. De sålde allt, och sen köpte de tillbaka i maj. Oj då. Liksom. Och här, det är ju inga proffsinvesterare heller, men det är ju det där att det är så lätt att dras med i vad media skriver, att det nu är det panik och nu man ska bara liksom rädda det som räddas kan, och så räddar man inte någonting. Nej, men precis, och det är det som jag tycker är så roligt för dig som liksom lyssnar och tittar på det här, att det är en väldig kontrast. Medan ni är så här, okej, vad är det vi ångrar? Vi ångrar att vi inte var mer aggressiva. Mm. Och ni var ju redan liksom aggressiva. Mm. Ni såg ju detta så här, ja, vi kommer stänga på all time high. För jag tänkte inte i mars, detta kommer vara det bästa året någonsin. Jag kommer vara rikare i december än jag är nu. Liksom. Men jag måste säga att jag tycker det är otroligt, i allt detta så är det otroligt fräscht. Ja. Att tänka så, det här kommer vara det bästa året. Ja. Och dessutom inte var det i någon slags naiv föreställning. Nej, för ni har ju varit med länge. Vi räknade på det. Vad sa du, ni räknade på det? Vi räknade på det, men sänkte diskonteringsräntan i våra modeller. Och vad gör det liksom, och så vidare. Kan ni förklara det på svenska? Ja, men när man räknar så är ju, på en investering så jämför man ju alltid det mot vad är liksom det riskfria investeringsalternativet. Och där har man ju ofta tänkt en obligationsränta plus en viss riskpremie och så vidare. Och räntorna har ju sänkts och sänkts. I Europa var vi nere på noll redan, liksom. Men det spelar inte sådär jättestor roll. Vad som spelar roll är USA. USA är världens största ekonomi, ungefär 60% av världens börsvärde. Och när USA går ner och aggressivt sänker sin ränta, då ändrar det avkastningskravet globalt. Och det gör ju att aktier blir mer attraktiva. Och därför kan du också betala upp mer för tillväxtbolag som ju ofta har vinsten längre fram. När du sänker diskonteringsräntan så blir den vinsten väldigt mycket mer värd. Så vi räknar liksom att generellt, kanske en 20% upp på många företag. På tillväxtföretag så skulle kanske de upp 30-40 liksom. Plus minus. Det är ju många variabler som går in i analysen, men ungefär liksom. Så att det gör ju väldigt mycket för börsen. Plus då alla de här stimulanserna som kommer komma och företagen anpassar sig väldigt snabbt. Mm. Men jag fattar inte riktigt hur den här räntan kan bestämma aktiernas värde. Kan man ta det lite kort? Ja, men absolut. Bra fråga. Man jämför ju alltid liksom, om du ska investera i aktier eller om du ska investera i räntan på banken. Idag får du noll då, eller till och med negativt. Men om räntan på banken är 4%, som den var ju mer historiskt, ja, men då måste du tjäna ordentligt mycket mer på aktier för att du ska orka ta den där liksom svängningen. Problemet med aktier det är ju att de är likvida.
Och det är också fördelen med dem. Men de handlas ju varenda sekund, varenda minut. Och hade ett hus handlas varenda sekund, varenda minut, så hade det också hoppat runt. Men det känns ju inte som det, för att det handlas ju inte varje sekund. Men aktier gör ju det ju. Ibland hade det varit bra om man bara handlat en gång per månad. Så det hade inte varit sådär. Ja. Men det gör ju liksom att för att du ska kunna hantera den svängningen, så ska man tjäna mer på aktier än vad man ska på räntan. Och den differensen då kallar man då för riskpremien då. Men om då räntan sänks, ja, men då behöver du kanske inte tjäna 10% på aktier, utan det räcker med 7-8. Och det gör ju enormt mycket på värderingen när man räknar tillbaka det. Så att därför vågar vi alltså rent matematiskt då vara liksom Järva. Mm. Sen har vi bara betonat också att vi har gjort misstag i år, som vi gör varje år. Liksom. Så det är inte det att allt har gått fantastiskt. Mm. Men det är också den här erfarenheten från just 2008-2009 där man visste. Men jag satt i ett team och jag hade några hedgefondsförvaltare som var chefer. De sa så här, S&P kommer gå ner, det kommer gå ut, vi köper guld och allting sånt som är säkert. Mm. Och jag och en annan kollega, vi sa, nu köper vi aktier istället. Och det var precis rätt då, för att då med den lärdomen att man har liksom varit i en djup kris, allting har sett så superdystert ut. Och sen så vågar man då säga att vi köper aktier istället. Och det var ju det vi gjorde. Vi har ju varit fullinvesterade i princip hela tiden. Och det vi har lärt oss också alltså vi har ju blivit mycket bättre investerare de senaste åren. Att man utvecklas ju hela tiden i det här jobbet. Och det är ju det som är kul. Men vi har ju gjort andra typer av special situations som vi inte har gjort tidigare. Att vi har satsat kanske på tillväxtbolag då. Och köpt dem istället, för då vet man det att om omsättningen och vinsten går upp, ja, men det är den filosofin vi har i fonden. Liksom. Stigande vinster, stigande aktiekurser. Och har du då ett tillväxtbolag som har en väldigt hög andel stigande omsättning och stigande vinster, då är ju sannolikheten mycket högre att det sticker. Mm. Så att, vad kan det ha varit för bolag då? Det var till exempel DSV, Danskt Logistikbolag, som är en börsälskling. Det har vi också skrivit om på vår blogg. Mm. Amazon var ju en special seat från början till exempel. Vi hade ju Vestas. Ja. Jag tänker bara kort för dig som lyssnar. Ni har ju i er strategi i fonden, så har ni ju två stycken. Ni har ju champions, kallar ni det. Mm. Alltså så här, världens finaste bolag. Och sen har ni special situations. Alltså så här, där det har hänt någonting, en speciell situation där ni spekulerar i att det kommer vara liksom en överavkastning på det bolaget. Men jag tänker, när ni sa så här, ni är bättre investerare. På vilket sätt har ni blivit bättre investerare? Ja, det, de senaste åren. Vi har lärt oss mycket mer om ännu fler företag. Vi gör ju ungefär 120 företagsmöten varje år. Och så på de senaste 5 åren så är det 600 till. Liksom. Hur många av de 120 investerar ni? Ja, nej, men det är inte så många. Det är ju, vi träffar ju de existerande innehaven sen, så letar man ju, sen går man ju och pratar med deras konkurrenter. Så äger man Adidas, ja, men då pratar man ju med Nike. Äger man Microsoft, då pratar man med de andra. Och så försöker man ju liksom sätta ihop pusslet. Det. Så har vi läst ut om nya företag, och sen har man blivit lite äldre, lite visare och lite mer tålmodig och lugn. Mm. Skulle du lägga till någonting? Nej, men det är egentligen precis som du säger, vi har ju fått en större erfarenhetsbasis. Vi har ju fört in nya sektorer i vår fond. Vi hade för 2 år sedan så körde vi in semiconductors. Nu har vi gjort e-commerce till en specialsektor i fonden till exempel, och vi hade hälsovård till exempel, hade vi inte för 3 år sedan, det är nya sektorer, så att vi blir bättre och bättre som investerare, vi bygger en erfarenhetsbas. Jag såg en definition, jag tror det var Mark Howard, som är så här, jag gillar ju honom för fondförvaltare, han sa så här, de flesta säger på frågan så här, vad är målet med investerande, så säger de flesta så här, tjäna pengar. Och han säger så här, att han gillar definitionen att lära sig fatta bättre beslut. Ja. Håller ni med om den definitionen? Ja, det är du. Ja, men det gör jag. Det är ju det man älskar säga, att man hela tiden, det är en utmaning mot sig själv och kunskapen. När jag var ung så älskade jag att gå på biblioteket i Hörby där jag växte upp. Och så gick jag in och så när jag tittade så sa jag, den boken tar jag. Jag visste inte vad den var om. Var det någon bok om laser? Någon bok, var det någon bok som handlade om såna här kvinnor och romantiska äventyr. Ja, men det var liksom, man visste aldrig vad man tog. Det spelade egentligen ingen roll, för det var väldigt roligt att lära sig vad som helst. Öppet sinne. Jag tänker så här, när vi träffades i våras så pratade ni också om så här, och så sa du, liksom, du berättade så, vi käkade lunch, och så berättade du hela detta caset som vi har tagit nu. Mm. Och sen sa du så här, och dessutom så är det så här, Tina, sa du liksom så här, there is no alternative. Mm. Kan du inte säga någonting mer om men det? Men det fortsätter ju vara, Tina är ju då, there is no alternative. Och det fortsätter ju vara så. För aktier, och framförallt då aktier där du har växande vinster, är ju otroligt populära som investeringsobjekt.
Sen har du ju fastigheter också. Man tar till exempel bostadsfastigheter som, där man hyr ut lägenhet omåttligt populärt. Det som inte har varit populärt är till exempel fastigheter som har, alltså kommersiella fastigheter, köpcentrum och så vidare. Så här, men det är fortfarande så att där det finns någon form av substans, någonting värde, det är det dit pengarna söker sig. Och det var det som Andreas förklarade här med när Fed sänker räntan. Det som händer då är att de sprutar ut pengar från Federal Reserve och de måste söka sig någonstans. Och då börjar de till de mest attraktiva pengarna och sen så hoppar de till det nästa attraktiva, sen är det tredje attraktiva och det fjärde attraktiva. Så letar sig pengarna ut då. Mm. Så efter några veckor då så har ju pengarna liksom hittat egentligen alla tillgångar där det finns lite värde då. Mm. Så att det är det det handlar om. Mm. Skulle ni säga så här att nu har vi börsen varit lite skakig just nu när vi spelar in, men så här, kan det växa härifrån? Ja, det här kommer säkert att äta upp de här orden, men vi tror ju att det är, alltså, när, oavsett, det är viktigt att förstå alltså att börsen tänker ofta i probabilities, alltså sannolikhet då. Så även om du och jag tror att Estée Lauder eller L'Oreal, världsledande då, vad de kommer göra i vinst nästa år, så när du har en stor binär event, alltså en ett eller nolla event som du har ett presidentval eller corona, så även om du och jag tror, vi fortsätter att tro att de kommer tjäna så här mycket pengar, så ökar ju då liksom de sannolikheterna både på upp- och nedsidan väldigt mycket med den här binära eventen. Vilket innebär att när eventet är över, om det är presidentval eller vaccinet som vi väntar på, så minskar spreaden och då ökar ofta kursen. Mm. Så att vi var i osäkerhets, och nu har vi två stycken då, och båda två är förmodligen över om två veckor. Men den ena kan vara över om tre dagar och vaccinet kan ju komma vilken dag som helst. Och det kanske dröjer 3 veckor, men inom x antal veckor så är ju båda de här eventen över och vi vet någonting liksom. Och då minskar osäkerheten och då ökar värdet på tillgångarna. Så vi tror att det är större sannolikhet för börsfest än börsfrossa de närmsta månaderna. Vi får vi säkert äta upp de orden. Mm. Har ni AstraZeneca nu? Nej, det har vi inte. Nej, vi har faktiskt valt att hålla oss borta från den här typen av läkemedelsbolag som har preparat med patent och så vidare. Liksom. Det finns något som heter The Patent Cliff, när någonting liksom kommer över kanten och trillar ner när det går off patent. Mm. Det är ju up for grab för alla. Ja. Då blir det ju, då åker ju lösenheten dit kan man säga. Ja, men så äger vi Thermo Fisher som då säljer och distribuerar coronatesten. Och de har ju haft ett fantastiskt år. Liksom. Mm. Så att vi har tjänat pengar på den exponeringen. Mm. Nu ska vi prata om en sån här grej som jag tycker inte är så kul att prata om. Eller jo, så är det ju såklart. Nej, ni var ju här i februari 2018, första gången. Och då gjorde vi ju ett vad. Ja, som vi slog av så här, kommande 5 åren så sa jag så här, ja men så här, statistiskt så borde min indexfond slå er aktivt förvaltade fond. Och sen typ februari så har jag lett den tävlingen, men nu har ni ju liksom ryckt ordentligt. Är det februari i år? Nej, februari 2018. Ja. Men nu i år har ju ni har ju haft ett fantastiskt år i fonden. Mm. Så att Länsförsäkringar ligger på 24,7% upp. Alltså jag har inte räknat om det på årsbasis, utan jag sa så här, från februari 2018. Ni är på 36,6. Så nästan 50% bättre. You put it that way. Nej, men ni har väl ändå länge varit lite bättre än oss? Nej. Jo, jag har för mig att vi har pratat om detta, du och jag. Nej, det förnekar jag. Jag har tänkt så, hur ligger de till? Ja, så har du sagt, ja, det är lite bättre. Och det var länge sedan vi... Ja. Det var inte... nu så räknar inte vi med då att corona skulle komma så att ni kunde få sådana... Ja, fast det borde egentligen vara samma grej. Nej, men det är det nog inte. Om man då ska liksom ut där och leta upp det bästa och så tar man hem det. Jag tror vi bara tar allt och sen så går hälften dåligt. Ja, men jag tror bara... ändå att det är en bättre strategi. Men vi får se, ni får svara. Vi måste ju tro på vårt naturligtvis. Så berätta, vad har hänt? Ja, men jag har förberett det här. Jag hade hoppats på den här frågan. Ja. Så jag har förberett det, därför jag har lämnat min mobiltelefon på mig. Så jag tänkte att vi skulle förklara det här med... Jag har lyssnat på många av era poddar. Nu är vi inne på 178. Jag har inte lyssnat på alla 178, men många av dem. Och vi är aktiva förvaltare. Vi får ju oss en släng liksom, av det. Och det är mycket statistik och det är siffror och så vidare. Så jag har förberett. Så nu tar vi... Vad synd att kameran kommer ta slut här. nu tar vi verkligheten då. Liksom. Inte statistik och teori, utan nu tar vi verkligheten. Mm. Så tittar vi på 5-årsperiod. Om jag tar en sparrobot, namn behöver inte nämnas för det finns många av dem. Ja. Vi tittar 100% exponering mot aktier de senaste 5 åren. Ja, men då har du fått 31-32%. Ja. Det är väl några 7-8 då, eller 6-7 per år. Ja, men precis. Nu tar vi någon som är
sysslar med aktiv förvaltning. Och då känner jag en kille, han heter Jan Bolmesson då. Och han har lagt upp sin portfölj på Shareville. Uh-huh. Ja. Då kan man trycka här och så går man in på Shareville. Hur länge har den läget där, Jan? Ja, men sen 2014. Ja, precis. Ja. Länge. Skönt att vi åtminstone är konsekventa. Både ni och vi. Precis, och då ska vi säga här nu. Jag är inte så ofta inne här. Nu ska vi säga. Man kan ju trycka här på följare. Jaha, nu har jag inte loggat in. Det var därför. Får jag göra det? Kan man trycka här på följare? Och du har väldigt många följare. Ja. Hur många följare har du? Jag vet inte. Jag vet inte, men på Shareville är det väl en 20 000. 20 000 wow. Det, men jag kan säga så att det där är ju lite jobbigt. Så som nu skulle vi behövde låna pengar för att vi skulle flytta en investering från bolaget till oss privat. Och så var så här, ja, men, så säger banken så här, ja men titta, ni har ju massa pengar på Nordnet. Jag bara så här, ja, fast problemet är att när jag säljer någonting på Nordnet så går det ett mejl till 25 000 personer om att vi har sålt det. Så jag sa så här, att jag vill gärna behålla det. Och, ja, 22 000, 23 000. Och här kan man trycka här på ditt konto och så kan man säga... Du är ju då mer aktiv än de här sparrobotarna. Om man tittar på den här portföljen då så har du till exempel guld och grejer. Ja. Bra. Ja. Snyggt, Jan. Ja. Jättesnyggt. Ja. Då tittar man då på 5 år på dig så jag har, försöker få det, så har du gjort 48%. Ja, men vilken portfölj är du inne på nu? Är det rätt då? Men är det inte... Ja, då har du gjort 48. Och det var ju bättre än de här 31-32 jag pratade om. Ja, tidigare. Men det där är ju rikets sammansportfölj. Det där är bara 25% aktier. Okej, vilken ska jag trycka på? Du ska välja den som heter global... jag har ju en... Vilken ska vi ta? Jag tror att det är en som är så här 60-40 portfölj. Liknar den mest? Vänta, då måste jag titta här. Kan det vara denna? Ja, men det har gått bra för dig. Ja, det har gått bättre för dig än de här sparrobotarna. Så att aktiv... Du ja, fast jag är inte aktiv här, vet du. Utan detta är ju en index. Ja, men det är ju tillgångsallokering. Men hur har det gått för den som 60-40? Ja, men skitsamma. Vi tar fram det när vi omspänner. Poängen här var... Min poäng... Nej, men det var ju Andreas. Och min poäng då, om vi då tar en annan person på Shareville. Han heter Globalfond och han har 43 följare. Stackars människa. Man kan få fler nu efter det. En promille av det där. Vi kan lägga länk till den. Och då kan man trycka på hans portfölj. Han har bara en sak i sin portfölj, den här stackars människan. Han har Coeli Global Select. Ja. Och tittar man på 5 år på honom så är den upp 75. Det är alltså dubbelt så högt på 5 år som den här sparrobeten gav. Vad sa du att han hade där? Man går bara kväll i globalt. Jo, men varför? 75% på 5. Och sparrobeten var på 35. Ja. Med 100% aktier. Och du är någonstans där mellan. Men däremellan. Däremellan, och som är också aktiv. Det är på 1 miljon då. Det är ändå över 300 000 extra. Genom att man anlitar någon som jobbar dag och natt med det. Det är rätt mycket pengar. Det var en middag på Savoy. Ja, alltså vi har 3 år kvar. Men 2,5. 2,5 år kvar har vi. Men vänta. Och vadet är ju att vi ska gå bättre med vår index. Ja. Det var inte riktigt i denna riktning jag tänkte att detta samtalet skulle gå. Nej. Men om jag vänder lite på det. För att Henrik, innan du kom så sa ni också så här, ja men du vet, det har gått bra för oss i fonden. Vilket gör ju att då har vi blivit kontaktade av fondutvärderare från som kommer utomlands ifrån. Liksom. Ja, vi får inkomna samtal nu. Det är jättekul. Vad gör de bara? Ja, men de säger så här, hej, jag ringer från Österrike och jag skulle vilja utvärdera en fond. Ja, så kan det är vi folk, sätta upp ett samtal då? Ja, så det är folk som har till jobb att liksom utvärdera fonder. Ja. Men varför ska de göra det bara? Jo, ja, men vänta, jag får dra denna till slut så kan vi ta den. Keep that thought. Mm. Men då sa du också så här, ja men de tror ju också bara att det är tur för liksom i början. Mm. För att det är, alltså så här, jag fattar Andreas och det är ju därför ni får vara här och typ ingen annan aktiv förvaltare. För att liksom så här, det går ju inte bråka med den statistik som säger att över en 30-årsperiod så är liksom så här 99% av alla aktiva förvaltare slår ju inte sitt index. Alltså, förstår ni? Så jag menar, jag är inte ensam i den tron, utan ni träffar ju den med från fondutvärderarna också. Mm. Så kan ni inte liksom så här guida oss igenom? Liksom? Nej, men egentligen är det så att vi känner ju en hel del fondutvärderare. Då, va? Ja. Och problemet då med att man, just det här med statistiken, att, för det finns ju bra fonder och det finns dåliga fonder. Ja. Och den här statistiken inbegriper både bra och dåliga fonder. Jaja. Men om man då har energin, vill leta efter bra aktiv förvaltare så kan faktiskt aktiv förvaltning löna sig då. Men för mig blir det ju så här,
där sitter väl inte någon förvaltare på någon fond och tänker så här, nej men jag tänker liksom så här, jag gillar inte mitt jobb så jag gör detta halvdant. Förstår ni? Det går väl inte bara att säga så här, för jag tror att alla fondförvaltare, aktiva fond, måste väl ha ambitionen att de ska slå index. Eller finns det som inte? Om man tittar på kompositionen av en fond så har vi ju cirka 30 innehav. Vi vill köpa världens 30 bästa företag som ska slå liksom, som ska stiga i världen för att vinsterna växer. När man sitter på en stor bank så kanske du sitter på en portfölj som har 250 innehav. Eller så har du en hållbarhetsfond som jobbar efter ett hållbarhetsindex. Så att det egentligen kallas en datoriserad produkt. Och det är inte så lätt att slå index om man har 250 innehav eller 150 innehav. För att dina bästa idéer får inte genomslag. Och hur i tusan ska man som ensam förvaltare kunna träffa 150 bolag och vara med på 4 kvartalsrapport? Det är omöjligt. Vi har ju 15 företag var, det är 60 samtal på, det fixar vi. Mm. Så att, ja. Och sen lägga till, och jag tänkte den här frågan kommer säkert med din statistik där. Jag går in nu på mitt 7:e år som det förvaltar den här globalfonden. Jag tittar på mina konkurrenter och andra. Liksom. Mm. Hur många fondförvaltare har drivit en fond i 7 år? Det är väldigt få alltså. Och om man då pratar om din statistiken när det kommer från liksom, under en 10-årsperiod och sånt där. Är exceptionellt få personer som har samma jobb i 10-20 år. Liksom. Mm. Så att vi har ju det unika upplägget på Coeli. Vi trivs ju fantastiskt bra. Vi har ett härligt atmosfär. Så vi kör ju på. Liksom. Och sen äger ju ni er egen fond också. Alltså det, inte bara liksom att ni investerar i era pengar, men ni är delägare i det delvis, liksom, också. Så att... Men vad sa du? Att du tog fram statistik, John? Mm. Aktiva förvaltare som hållit på i... 10 år? Nej, men när man tittar... Alltså, så du sa att det var inte många som hade gjort nej, det. Nej, alltså väldigt många. Jag tror det är så här 50% av alla fonder läggs ner eller slås ihop. För att de är för dåliga då, antar jag. Eller för att de ska slås ihop med någonting annat av olika... Ja, det kan väl ni svara på bättre. Alltså, det är väl inte ovanligt på storbank. Det finns något som heter silly season i finansbranschen också. Det säger att när folk byter jobb, det är efter man fått sina bonusutbetalningar så ska man hoppa till en annan firma och så vidare. Så att vi har ju i och med att vi är liksom delägare i våran fond och vi är delägare i bolaget som förvaltar fonden så har vi väldigt starka incitament att vara kvar på våra jobb. Och eftersom det här är en livsstil, vi älskar våra jobb, det här är det bästa man kan göra, så kommer vi vara kvar. Ja. Och det är, jag tror att det är den där typen av förvaltare som man ska leta efter, eller förvaltningsfirma. Och det finns ju några stycken i Stockholm och det finns några stycken i världen. Och om man tar till exempel USA så är det ju, då de hamnar ju någonstans omkring i Chicago. Det är där du hittar de spännande firmorna som har de här intressanta investeringsstilarna och så vidare. Så att, det är ju inte Manhattan man hittar dem på, till exempel. Mm. Men får jag bara säga det här med fondutvärderarna. Du pratade om att de inte riktigt tror att det är mer än lite tur. Ja, men alltså, man ska väl säga så att ofta är det så att... Det är fondutvärderare som lyssnar på det här. Va? Men Andreas och jag, vi sticker ut för att vi har ett ganska enkelt mål. Vi ska skapa X% avkastning varje år över tiden. Vi är väldigt öppna, vi kommunicerar, vi försöker förklara det enkelt för alla så de ska förstå vad det är man köper. Vi är ju 100% transparenta när det gäller innehaven för att varje kvartal så skickar vi ut vår lista. Och ibland får man en uppfattning att de inte riktigt tror att det går att vara så, ha en sån enkel modell då. Men sen är ju komplexiteten ligger i att välja ut företagen, att skapa en portfölj med 35 företag eller vad det nu är för någonting. Det är där svårigheten ligger då och det är där vår långa erfarenhet kommer in. Och då behöver man prata med de här fondutvärderarna ett antal gånger för att de förstår att det här är en slump. Utan vi har ju faktiskt, och att vi då har gjort väldigt bra ifrån oss, det är ju för att vi har gjort ett bra analysarbete förra året. Det är därför det går så bra i år. För att de företagen vi äger, de har ju gynnats av corona. Det har ju snabbspolat hela den här utvecklingen med corona. Då. Men jag fattar, om jag sätter mig i er sitt, det måste ju vara sjukt frustrerande att vara duktig på någonting och sen blir det hela tiden avfärdat som tur. På grund av stavhoppare liksom. Ja, men det är bara tur. Vad skulle ni vilja liksom så här, vad hade ni önskat att jag verkligen genuint fattade? Ja, men att det inte är så svårt. Men att man måste fokusera på det. Jag tror att vi är en aktiv förvaltare från vårt mål är att slå index. Sen har vi en strategi att försöka skapa hög avkastning för att göra det då. Och det är inte så svårt. Alltså det är ju bara att köpa företag som växer.
Men sen kan man göra det otroligt komplicerat och man kan liksom, men vår edge, det är, vi är två vanliga killar, vi har läst i Lund och vi, men vi har ju spenderat som i Henrik Svander 19 år i finansbranschen och vi spenderar all vår vakna tid. Och att många av de, alla, mer eller mindre nästan alla som lyssnar på det här samtalet, och de också hade spenderat 2 årtionde och 1 årtionde på utbildning, 2 årtionde erfarenhet och fokuserat varje dag, så hade de gjort det lika bra. Det är precis som att jag kan inte klippa hår. Och min frisörska, en fantastisk kvinna, hon klipper det mycket bättre än vad jag någonsin kan göra, för hon har klippt hår i 20-30 år. Och jag skulle aldrig liksom för mig själv liksom att börja mecka med det, utan det lämnar jag till henne. Och det är samma sak när det gäller det här. Ja. Jag tror ni är lite blygsamma. Jag tror ni har en fantastisk metod. Och att ni jobbar bra för att ni är lite utan att någon kommer och säger så, ni måste göra så här eller ni kan inte göra detta. Är ni med? Ja. Så att ni har någonting unikt. Och det här brinnande intresset måste man ju också ha. Även om man ska klippa hår eller whatever. Liksom. Ja. Det är inte alla frisörer som är bra. Trust me. Jag har också en fantastisk. Ja. Så att jag tror det är något unikt ni har. Ja, men det jag hör i alla fall. Ja, men precis. Och sen är det också så här ofta, alltså, ja, det har vi pratat om i förra avsnittet, liksom så här, hur man kan titta på bolag och sånt. Så att det är ju, alltså, på många sätt och vis när du säger att det är enkelt, så tänker jag ju så här, ja, men en nivå av mastery, eller jag vet inte vad det kallas på, mästerskap är ju när man kan göra det enkelt. Alltså det är ju först då man är expert, när man kan ta något komplicerat. Men jag tänker så här, jag har 4 nya favoritfrågor. Vad roligt. Ja, som jag faktiskt i förra avsnittet från Småsparguiden. Ja. Så jag snutt dem från deras bok och vridit, det är klassisk ingenjör. Man tar någonting, så jag kan göra detta lite bättre. Ja. Men de hade liksom så här 4 frågor man kan titta på en investeringsstrategi. Ja. Och det är så här, vad är hypotesen som man bygger strategin på? Mm. Alltså vad är liksom hypotesen? Stödjer historisk data den här hypotesen? Det är en bra fråga. Vad är den teoretiska förklaringen till hypotesen? Och 4, kommer detta hålla även i framtiden? Ja. Så kan ni inte bara gå igenom de här 4? Så här, vad är hypotesen som ni bygger er förvaltning på? Jag kan ta det. Ja, kör du, Andreas. Ja, det är väldigt enkelt. Jag kan dra igenom 30 sekunder. Vad är hypotesen? Är att företag som tjänar mer pengar blir mer värda. Det vill säga att växer vinst på aktier så går aktiekursen över tid upp. Precis som alla som lyssnar på det här och som driver sina egna företag, om det företaget tjänar 20% mer nästa år så är det värt ungefär 20% mer om du skulle sälja det. Precis som en pizzeria i Hörby, om den tjänar mer så blir den värd mer. Det är en ganska enkel hypotes, jag tror det är ganska mycket sunt förnuft. Förlåt, ja. Är det bara Champions? Det spelar ingen roll vad det är. Det är även Special Situations. Mm, absolut. Så att det är inte som att ni tänker så här, vet, nu har det gått kast här, nu tror vi att detta kommer att vända här. Utan nej. Det är samma resonemang även där. Vi får ju alltid den här frågan, eller alltid, ofta. Ja. Är det, nu har ju growth gått så himla bra. Ja. Är det dags för att value ska gå så bra? Ja. Och den frågan tycker vi är väldigt svår att svara på. För att allting hänger ju om, vad kommer omsättningen växa i de företagen som kallas value eller som kallas growth? Mm. Så det är precis det Andreas säger här då. Stöder historisk datahypotesen? Svar ja. Nu har jag inte datan precis med mig, men det är en 90% korrelation på liksom en aktiers utveckling och vinst och över 1-3 eller något sånt där. Och lägger du ihop det i en portfölj så är korrelationen 90-95, något sånt där. Så korrelationen är extremt hög. Vad är det räcker ju att gå in på Bloomberg, så sitter du på Mastercards aktiekurs de senaste 10 åren. Där har du det tydliga exempel. Mm. Det är ju en väldigt fin slutande slalomback uppåt. Alltså du jämför omsättningen och vinst med aktiekursen? Det är det är för att Mastercards omsättning har hela tiden ökat och vinsten har hela tiden ökat och då har vinsten också, eller rätt sagt aktiekursen, stigit. Det är väldigt tydligt. Vi tar här, för vi kan inte visa det för tittarna, men där säger ni till vi exempel kan klippa in det L'Oreal's liksom aktiekursutveckling tillsammans då, den orange då, kopparfärgen och sen så med vinsten som är då det skuggade området. Mm. De följer varandra. Det är inte svårare än så. Vad är den teoretiska förklaringen? Ja, det är ganska lätt, som jag beskrev i min bok, så är ju en aktiekurs vinst per aktie gånger multipel. Och hela boken handlar ju om multipla, för det var det jag ville liksom addera till diskussionen. Så att vi tycker det är väldigt roligt att prata om multipla, och vi kan prata om multiplarna i våra företag, men det är ju liksom den extra kicken uppåt då, att du får en multipel expansion. Men det behöver du inte få, för det första, teoretiska hypotesen gäller fortfarande.
Och sen är det rimligt... Förlåt, jag får bara liksom flika in. För att jag har för mig, om jag inte minns fel, i förra avsnittet så sa du så här att... Ja, nej men det var, för det fastnade. För det var så här att på ett års sikt är det svårt att göra en bättre analys än andra analytiker. Ja, utan på ett års sikt så är alla analytiker, liksom massor smarta människor löser samma problem på samma sätt. Men så sa du bortom 12 månader... så kan man ha väldigt olika åsikter om vad multiplarna ska vara. Verkligen. Att liksom hur, att även som på H&M tror jag i din bok skriver du så här, H&M, för många tyckte att det var jättehög värdering, men när man tittade på det kommande 20 år så var den värderingen fortfarande låg, för multiplen var låg. Precis, stämmer jättebra. Mm. Så låt oss ta ett exempel här då. Jag bara avslutar. Ja. Är det rimligt att hypotesen kommer hålla framtiden? Ja, vi anser det är rimligt att om ett företag tjänar mer pengar så blir det mer värt. För att nu besvara din fråga då, när det gäller då, låt oss ge två exempel på det där vi har jobbat med multiplexpansion då. Den första var väldigt enkel, var Microsoft. Microsoft började med software as a service. Att jag gick in på Elgiganten och helt plötsligt kunde jag inte köpa Office-programmet utan jag skulle hyra det då. Mm-hmm. Det här är ju nästan 6 år sedan liksom. Mm. Tänkte det här är ju rätt smart ju. För att när nästa recession kommer så kommer jag ju fortsätta betala varje månad. Jag kan ju inte stänga av Word och Excel liksom på jobbet. Ja. Förlåt, jag måste bara säga. Vad roligt att du tänker så här, fan vad smart. Medan jag som satt där på andra änden som kund var så här, fan vad jobbigt. Ja. Men vad det jobbiga var att du behöver hela tiden betala abonnemang på det. För då hade jag 15 anställda. Ja. Och så fick jag betala 15 gånger varje månad. Ja, jag var så här sjukt frustrerad. Nästa gång ska jag göra den kopplingen. Ja, förlåt, nu får du fortsätta. Nej, men, och då tänker man, det här är ju fantastiskt. Ju. Och det innebär ju också att över en 3-årsperiod så kommer jag ju betala mer. För att jag uppgraderade ju inte för var tredje år. Så 600, 6, 12, 18 liksom. Ja, men så att dels är det recurring revenue. Och det innebär ju att ett företag som har recurring revenues är ju värt mer än ett företag som är beroende av engångs betalning. Så är det ju. Mm. Risken blir ju mindre. Och då, därför blir ju då, tillbaka diskuteras, när risken blir mindre så blir ju, då ska den vara värd mer. Ju säkrare intäktskällorna är, ju mer värda är de. Så det, och då handlades Microsoft på en P/E 17-18 liksom. Och sen så hade de den här molnsaken som växte väldigt mycket. Och vi köpte Microsoft och jag kommer ihåg det var Merrill Lynch. Merrill Lynch var väldigt negativa till det här. De kunde inte förstå varför aktien gick uppåt. Och sen så kommer jag ihåg 3 år senare så skrev Merrill Lynch analytikern väldigt öppenhjärtigt. Jag har haft fullständigt fel liksom. Jag har haft helt rätt när det gäller förväntade vinster och så vidare. Men jag har inte förstått den här multiplen grejen. Den lärde ju, men tog vi med oss till Apple sen. Mm. Det kan väl du berätta om? Ja, spännande nog så handlades ju Apple till P/E 12-15 för kanske 1,5 år sedan. Idag så handlar den på P/E 30. Så att du har alltså haft en 100% stigning i aktiekursen bara på grund av multiplexpansionen. Och hur har de multiplat då? Nej, men det är ju det att tidigare då så pratade ju Apple då. det var december 2018 tror jag de hade sitt konferenssamtal. Och då så var ju analytikerna så jäkla förbannade över att man nu ska inte de presentera hur många iPhones som säljer utan de ska ta summan av alla iPhones gånger priset och prata om en omsättning för iPhones. Och det blev ju liksom missnöje och det är ramaskriva alla analytiker som följde Apple då. Men det är då, Apple är smarta, så det vad det handlar om det är att de ville ju då att folk skulle börja titta på deras servicesida då som är system då. Det är ju det här med iCloud och det är ju iTunes och nu är det den här fantastiska tv-kanalen med bra serie och så vidare och så vidare. Servicesidan då, som de tjänar mycket mer pengar på. Och vi har också gjort ett blogginlägg på det här där Andreas visar då hur fantastisk operationell hävstång det är i det här då, för att kostnaderna ökar knappt någonting när omsättningen stiger. Mm. Så därför blir det då en sån här mjukvarumultipel på Apple då som är 30. Och det är ju det som är det fina då. För att när jag besökte Kalifornien i år i februari, var en av de sista resorna vi gjorde utomlands. Och då så gick poletten ner för mig ordentligt. För då besökte jag Intel. Intel är ju ett hårdvarubolag. Tillverkar vi mikrochip. P12 eller P13 eller någonting. Sen åkte jag Adobe. Ett fantastiskt mjukvarubolag, träffade deras IR, vi pratade om deras vd som var otroligt duktig och kunnig person. Just det här med hur när man skalar en mjukvara, det är väldigt, väldigt enkelt. För det är bara lite ström och lite minne, eller hur va? Och så har man skalat mjukvaran. Mm. Ja. Så att det är ju väldigt, väldigt mycket enklare för att du behöver inte tillverka någonting för att du ska skala. Nej. Och det är därför just mjukvaruföretag har en högre multipel, för att skalbarheten är så fantastisk.
Men du nämnde Intel och de är ju ett hårdvarubolag. Ett hårdvarubolag, ja. Så de har inte samma... De måste producera en pryl, de måste ha en fabrik. Och liksom ska det är de energi och det är kisel och det är någon människa som ska paketera och det är maskiner och det ena. Får jag ta ett exempel till? Nej. Nej. Är det okej? För nu har vi pratat om Champions där väldigt mycket då, liksom de här växande vinsterna och så vidare. Sen har vi de här special situations då. Mm. Och där handlar det väldigt mycket då om både om vinsten men framförallt om multiplen då. Och låt oss ta ett exempel. Ni började fråga oss hur agerar under corona och så vidare. Det finns ett bostadsbyggare som heter JM och vi skrev om den här aktien på vår hemsida. Koeli.se/global. Så att nu har ni nämnt det men ni har inte sagt. Ni får lära er säga länken. Ja, förlåt. Jag är inte så marketing. JM, aktiekursen har fallit. Jag har följt JM i 11 år. Träffat vdn 5-10 gånger. Jag är ekonomichefen, jag besökt dem och så vidare. SEB, eller det var någon annan bank, gick ut och sa att många bostadspriserna ska ner 10-15% i Sverige. Liksom. Det finns risk för det. Än en gång, de möjliga utfallen ökar explosionellt. Precis som Henrik sa, när man pumpar in så här mycket pengar i ekonomin och sänker räntan, pengarna tar väg någonstans. Ungefär 3 triljoner dollar, alltså det är så mycket pengar som knappt att föreställa sig, pumpades in på väldigt kort tid. Mm. De hamnar till slut i saker som fastigheter och det kommer till med påverka svenska fastigheter. Vi märkte att huspriserna i USA var stabila, samma sak hände i England. Och samtidigt då i Sverige så tror man att bostadspriserna skulle falla. Vi har då som förmånen då att kunna ägna oss att det här på heltid. Så vi sa nej, det verkar inte vara rimligt. Så vi stack ut och träffade mäklare. Jag åkte ut i kommunen där jag bor och träffade min mäklare. Och så frågade honom då i maj, då, liksom, kommer verkligen priserna att falla 15%? Och han bara, jag vet inte, men april har varit den bästa månaden någonsin i hela vår historia. Och just nu faller inga priser. Vi fortsatte så. Vi besökte mäklare på många ställen i Sverige. Vi pratade också med folk som höll på att sälja sina lägenheter i Vasastan och så vidare. Och gav en helt annan bild. Och då har du alltså en enorm diskrepans mellan verkligheten. För vi har samlat in 5 datapunkter som säger väldigt tydligt en bild. Och den rädsla som fanns. Och var är rädslan? Är det i tidningarna då? Eller var är den? I tidningarna och den ligger i aktiekursen. Och tittar man på aktiekursen så indikerar den att du skulle få en nedskrivning av mark och så vidare. Så vi hade ett samtal med Claes Magnus, då, ekonomichefen på JM, och frågade vad krävs liksom, för att du ska skriva ner marken. Jag minns inte exakt mening han sa, men det indikerade liksom att men det behövs en 2008. Liksom. Och alltså total finansiell härdsmälta. Och medan då våra datapunkter då, ett par veckor senare visat att det är absolut vigor mot uppgång i husmarknaden. Mm. Så vi köpte JM på, jag minns inte, 165-170 och 8 veckor senare kunde vi komma ut med den sista aktien på 250. Då gjorde vi 50% på 8 veckor. Och då har du ju liksom där spelar vi ju helt enkelt med att vi har tid, vi har kraft och tid och energi och att åka ut och träffa mäklare, få in data, primärdata då, man får att använda ett teoretiskt primärdata och jämföra vår syn med synen på börsen. Och när, som jag precis skriver i min bok, då, när du har en enorm differens mellan din egen syn, det är ju då du ska satsa. Mm. Men vad är det som gör att ni bestämmer er så? Vi måste samla in datapunkter nu. Ja, det beror ju på alltså, när någonting känns fullständigt fel eller att du vill bekräfta din hypotes. Vi gjorde till exempel det, vi har ett företag som heter Sika som gör tätningsmedel. Om ni åker ut till bygghandeln så ser ni Sika-produkter överallt eller frågar byggare liksom, som gör om badrummet. Då kan man bara åka ut och titta på och jämföra priserna mellan Sikas och konkurrenterna. Och inte alltid, men ofta så är ju Sika väldigt mycket dyrare. Och då tänker ju ni säkert, oj det är inte bra. Jo, det är jättebra. För att när någon ska bygga om ett badrum så kommer de att skicka en faktura på allt de har handlat. Och så lägger de på 20%, eller hur? Så säger att de har köpt en burk tätningsmedel för 100 kronor. Så lägger de på 20%. Då tjänar de 20 kronor på att sälja den burken till er. Men om de hade köpt en burk Sika så kostar den 200. Jag bara tar teoretiskt där. Och så 20% på det är ju 40 kronor ju. De har dubblat sin vinst. Ja, så när de professionella byggarna åker ut och ska renovera badrum, vilken produkt tror ni de väljer? Den billiga eller den dyra? Han väljer den dyra för att den är både bäst och det är minst risk för er som kund och han tjänar mest pengar. Mm. Fantastiskt. Mm. Ja, det är klart, det är sånt tänker inte vi på. Sen har vi också, vi har ju listor på bolag som vi inte äger, som vi följer, och JM är ju ett sånt företag som är med på en sån lista, så att de finns ju på radarn kan man säga. Ja.
Så det var någon som pratade om det, så att man har, liksom, man har vissa spelare som är på plan, ja, och sen har man en avbytarlista. Mm. Liksom, mm. Och sen har man kunnat... Men om man tittar på GM's aktiekurs, den är väldigt upp och ner, va? Så det är ju ingen aktie som vi kan ligga och äga över tiden. Så därför är det ett företag som lämpar sig väldigt väl för att vara en special situation. Jag tänker att vi ska börja runda av detta avsnittet snart. Vi har ytterligare några spännande frågor. Men jag tänker så här, just nu är det, ni måste väl ha stött på de här frågorna också, för jag får ju den här, ja men hur kan man ha en indexfond eller hur kan man ha en global fond när man skulle äga liksom så här ny teknikaktier? Jag gjorde en råd, jag fick en råd. Jag fick så här rådgivning av Swedbank. Det var jättekul. Jag spelade in hela rådgivningssamtalet. Det var busigt. Det var katastrof. Det är så dåligt så jag har inte valt att publicera det. Men då fick jag rådet att jag skulle ta Swedbank, Rob och Ny Teknik i hälften av portföljen. Ja. Liksom, och sen frågade jag honom så här, hur gör du själv? Nej, men då hade han åtminstone, det var ändå heder åt dem, för då hade han ändå åtminstone 50% Rob och Ny Teknik i sin egen fond. Och nu är det inte så här, jag vill inte att ni uttalar om Swedbank, Rob och Ny Teknik, utan mer fenomenet att liksom så här, nu, den här trenden ja, att du vet, i vissa perioder då har Ny Teknik-aktier har gått bra. Sen upplever jag att growth har gått bra. Så nu pratar man sen kommer value. Jag upplever att det finns sådär liksom mode i vilka saker man ska ha. Jag kan börja med att svara på den frågan. Och om du tittar då på omsättningstillväxten då, ja, i de här, vi kallar dem big tech då, ja, de här företagen. Vi äger ju till exempel Adobe, Apple, Microsoft, vi har Amazon och så vidare. Om du tittar på omsättningstillväxten då, det senaste kvartalet och det senaste kvartalet jämför med förra kvartalet, för ett år sedan, det som kallas like for like, så stiger alltså omsättningen. Då har vi ett coronaår när allting är på dekis. Tittar du på Stockholmsbörsen så har du ganska stora tapp i omsättningen. Men de här bolagen växer och de tjänar pengar, och det är därför de är populära. Alltså så att, och det är ju det att det är inte så bara att... att de stiger bara för sakens skull, utan det är ju så att Amazon har ju någonting som vi gillar, och det är ju en e-handelsplattform som vi älskar. Apple har väldigt bra telefoner, de har ett bra, liksom, en bra tv-kanal, och de har bra musik och så vidare och så vidare. Microsoft, det klarar vi oss inte utan, för att vi behöver det där jäkla Office-programmet. Precis, förlåt att jag avbryter, men, Henrik. Jag fattar helt det där, och det är egentligen varför ni har valt de bolagen. Men det jag tänkte komma till där, det var det att alla de här bolagen använder teknologi, de använder teknik. Mm. Och det är liksom, vi pratar om ny teknik, det är ju bolag som har en ny teknologi som, där det finns en förhoppning om att det här ska bli en allenarådande teknik och det här man ska använda, och det är därför de här bolagen handlas upp. Men jag menar, den här nya tekniken, den finns ju redan i de företagen som vi äger, för att alla företag måste ha ny teknik. För annars kan inte de vara konkurrenskraftiga. Mm. Så det är... Nej, för då min, har ni det, fast med ett underliggande starkt värde. Alltså vi har det, vi har till exempel, om jag tar Adidas då, det är ju inget teknikbolag, det är ju konsumentvaruprodukt. Men de har en fantastisk hemsida, de har en e-handelslösning som bygger på en teknologi. Ja, men för min poäng eller så där att så här, jag vill egentligen, men är det inte otydligt med ny teknik? Nej, men vänta, låt mig få nu driver jag en agenda. Och jag vill att ni ska säga att jag har rätt. Så då är det, nej, men jag tänker så här, för när jag möter det, så de här fyra frågorna, vad är hypotesen, vad är historisk data, så upplever jag så här, nej, det är inget som stödjer hypotesen som är så här att, ja, men det enda jag ska ha är en ny teknikbolag, för att jag kan visa massor av perioder, liksom så här IT-bubblan, absolut, då det inte är liksom, det bygger ju inte på samma typ av hypotes som ni säger, så att bolag som är lönsamma och går med vinst och växer kommer gå bra sannolikt i framtiden. Medan nu upplever så att hypotesen är, varför har du köpt en ny teknikfond? För den har gått bra de senaste 3 åren. Precis. Liksom. Nej, men du har rätt. Nej, men vår fond är ju balanserad. Ja. Och om man tittar på de senaste månaderna så är det byggföretag som har gått väldigt bra. Det är sjukhus som har gått bra. Det är indiska banker som har gått bra. Och vi har också en del, var vi en 20-25% teknik ungefär. Men det räcker bra där. Ja. Vi har inga problem med att tjäna pengar på tätningsmedel eller sminkprodukter eller om det är tyska fastigheter. Och du vill hela tiden ha en diversifierad portfölj. Så att vi vill inte ha mycket mer teknik än så. Vi vill inte ha mer sjukvården, vi vill ha X% och vi vill inte ha fastigheter för mycket. För att nu började programmet, vad har vi lärt oss från den här saken? Jag säger det precis som vi lärde oss från 2008, att nästa smäll är runt hörnet.
Om det är 2021 eller 2022 eller 2023, men det kommer komma något liknande. Och vi har ingen, precis som vi inte hade någon aning om corona för ett år sedan när vi träffades, så har vi ingen aning om vad som komma skall. Ingen. Och därför måste vi ha en diversifierad portfölj som är investerade i olika sektorer, olika länder, men det är solida företag överallt. Så att du klarar nästa smäll och att du har, liksom, du har kraft och mod att hålla i det och att du kan också agera. Och det är ju det vi bygger hela vår fond. Och det, så diversifiering ja. Också. Det är roligt att ni också kommer tillbaka till, ja. Till det. Ja, men jag tänker på det sen, om man tittar då på de bolagen som finns i en ny teknikfond. Det finns ju företag som säljer någonting. Så att jag tycker liksom, den här benämningen ny teknik, det blir liksom missvisande. Mm. För att det är ju ett antal nya produkter som säljs. Vad är det för produkter? Mm. Det tycker jag är intressant. Ja. Ja, ju mer vi pratar om ny teknik, desto mer undrar jag, så vad är det egentligen? Okej, för de flesta innebär en ny teknik samma sak som att man köper typ antingen TIN ny teknikfonden eller Swedbank Robur ny teknik. Men vi behöver inte prata om det. Vi kan ta det i ett annat avsnitt. Vi ska prata här. Ni har ju gjort en ganska, tycker jag, ganska kaxigt uttal. Inte kaxigt uttal, men en sån här så att ert mål med fonden är att det är en årsmedelavkastning på mellan 10-15%. Och så sa jag så att, och vi känner oss ganska trygga i att säga det. Liksom så här. Ja. Det är osäkerhet med det där, såklart. Absolut. Och det är ingen garanti, det ska vi också vara supertydliga. Men det är ändå högre än till exempel när jag räknar. Så räknar jag så här, ja, men börsen ger genomsnitt 7-8% nominellt. Och här ser ni liksom ändå 50% högre. Jag kan svara, vi har ju liksom en bred portfölj och vi har till exempel ett företag som heter Pfizer. Och de guidar ju egentligen för att deras EPS-tillväxt ska vara 15-17% varje år. Och det gör de genom att växa omsättning och köpa tillbaka aktier. Så det är ju en av anledningarna till att vi faktiskt kan ha ett sånt ambitiöst mål. För att vi har företag i vår portfölj som växer så mycket. Och sen så kan vi ju krydda dem med special situations där vi då kan tjäna pengar på en aktiekursrörelse till exempel då, när man saker och ting omvärderar. Så att det är det som gör att vi känner oss väldigt trygga med det här, för att portföljen består av företag som underliggande växer så mycket. Och vi har ju pratat mycket om det här i det avsnittet, det här med stigande vinster, stigande aktiekurser. Så att, ja. Och bara för att betona och förtydliga där igen, alltså, vi är en aktiv förvaltarfond, vi ska slå vårt jämförelseindex. Sen har vi då ett strategiskt mål, alltså, vad är då strategin att göra det här då? Ja, men det är strategin att försöka skapa hög absolut avkastning så att vi över tid står indexet. Jag vet inte vad indexet går närmast 1-2 år. Jag har inte koll på 2200 företag. Men jag har koll på våra 30 liksom. Så att om vi fortsätter och kan leverera den här typen av avkastning, så är vi konfidenta att vi kommer slå vårt jämförelseindex, och då kommer aktiv förvaltning fungera. Ja, och jag behöver ju er för att passiv förvaltning ska fungera. Så att jag är liksom tacksam för att ni gör det ni gör. Jag tänker vi brukar ha lite så här, vi har lite nya frågor. Ja. Som är lite också, de är lite stulna med stolthet av Tim Ferriss. En av de frågorna som är min nya favoritfråga är så här: vilket är det sämsta rådet som ni brukar få höra i finansbranschen? Så här, till privatpersoner liksom. Sitt stilla i båten. Den gillar inte jag. Det ser roligt. Men varför får ni alltid, det kommer alltid så här råd som jag brukar säga till folk. Jag tycker att man ska vara aktiv med sin portfölj. Man ska titta på vad man har. Man ska gå in och kolla ganska ofta vad man äger. Man kan inte tro att saker och ting sköter sig själva, så att se om ditt hus. Men ingen kommer ju vara lika duktig som du, Henrik. Nej, men jag bara menar, det handlar ju om att men jag spelar djävulens advokat. Ja. Nu är jag som den där personen där på Shareville som bara har då Coeli Global Selective i sin portfölj. Vad liksom så här, då säger du så här, okej, okay, man ska se om sitt hus, så då händer Mars och så har jag er fond. Vad är det jag ska se om i mitt hus? Ja, men då går du in och tittar på vad fonderna äger för någonting. Så sitter du och tänker, Apple, ja. Kommer de försvinna från jordens yta? Nej, jag behåller mina aktier. Jag sitter still i båten. Jag tror vad du tänker på, Henrik, också. Jag har känt dig över 22 år nu. Det är ju liksom också den bredare ekonomin. Vad har jag i mitt hus? Hur mycket cash har jag? Det är ju det du menar också, asset allocation. Okej, om börsen är ner 25% och du har 500 000 i cash, kanske bra läge att gå in liksom. Och tvärtom. Så
Så jag vet, att man ska hänga med och tänka på vad är det nu som är fel. Precis, och framförallt också då att okej, om man har valt våra fonder och har man ju lyssnat på det här och så vidare, men jag tror många av de här fonderna som finns i folks fondportfölj, jag tror kanske, folk kanske inte vet vem förvaltaren är. Det har kanske varit 2-3 fondförvaltarbyten sen du köpte den för 5 år sedan. Det kan vara bra att ha koll på då. Så det är det. Ja, men också, om jag ska vara lite snäll mot dig också, är det så här, Henrik, att jag, i och med att jag, om jag väljer er fond, eller liksom så här, då har jag ju mer eller mindre outsourcat det jobbet till er två. Så att jag kan sitta still i båten, för jag förutsätter att inte ni sitter still i båten. Ja, det gör vi inte. Liksom. Nej. Så. Men det är lite det också, att man ska gå in och titta, vad är det jag äger? Ska jag ha den här gruvfonden till exempel? Nej, men det kanske var 10 år sedan gruvor var bra. Jag kanske skulle ha någonting annat istället. Ja. Så att man omvärderar sin situation lite grann, att det kanske är någonting annat jag ska äga istället. Vi kommer inte spela OS i handboll med landslaget från 92. Nej, liksom. Precis. Andreas, vad tycker du är sämsta rådet? Jag gillar ju personlig rådgivning, liksom när man verkligen sätter sig in i vad är personens. Jag tror att generella regler liksom, och portföljkonstruktioner som är för breda, jag tror det är felaktigt för många människor. Och det sämsta rådet jag tycker folk får, det och det jag aldrig någonsin har förstått, det är den här nedviktningen mot räntefonden, nedviktningen av aktier. Ju äldre människor blir, ju mindre liksom, precis, vilket är ju då ligger till grund för väldigt många av de här robotar och automatiska fondlösningar och allt som har, alltså det är inte, det finns ju nästan, alla har ju den här att ju äldre du blir, och du är 70-tal och så vidare. Skynda AP-fonden har detta liksom. Men det är fel, för att om du tittar på liksom de flesta människorna, så när dina föräldrar dör, och en dag så dör de då, så mycket av pengarna går vidare till nästa generation. Och vad är det då för mening då att när du är 65 år, du ska leva 20 år till. 20 år, det är alltså 4 andra världskrig i längd. Liksom det är en otroligt lång tidsperiod kvar. Varför ska du då acceptera 0 i avkastning? När kanske en stor del av din förmögenhet, av de besparpengarna, ska gå vidare till nästa generation. Då ska du ju titta på tidshorisonten för mina barn och mina barnbarn. Okej, vad är deras tidshorisont? Ja, men jag vill få pengarna att växa för dem. Kanske man kan säga, okej, de här pengarna behöver jag de närmaste åren för att överleva, och de andra pengarna ska gå vidare i arv. Det ska ju vara investerat i aktier. Jag är väldigt mot alla de här. Jag har aldrig riktigt förstått det där. Liksom. Att man har en kort horisont för pengarna. Du har en väldigt kort horisont. När egentligen så ska pengarna gå vidare till nästa generation. Ja, men då ska de ju vara de ju hantera den här volatiliteten och ha chans att få den här höga avkastningen. Ja, men jag håller med, jag har också tänkt det. Tack. Det har jag faktiskt, Jan. Att jag vill ju att våra pengar bara ska maxa på. Sen är de flesta människorna, har ju en fastighet de äger, och den går ju i regel vidare. Och den stiger i värde mest hela tiden när räntorna har gått ner. Men det är därför jag älskar de här frågorna, för de är skitjobbiga. Men jag tänker så här, ett annat sånt här råd som man ibland brukar höra är så här, har du vunnit spelet, sluta spela. Alltså till exempel så här, nu i veckan så hade jag ett samtal med en företagare som har sålt sitt bolag och fått ut 120 miljoner. Och så var jag så här, är det verkligen så här att du behöver maxa de här 120 miljonerna med 100% aktieexponering? Är inte bättre liksom så här, plocka bort 25 miljoner som kommer försörja ert liv liksom framgent? Och så liksom, och då vet så här, men du behöver inte en avkastning med en 4% och ni kommer ha ett fantastiskt liv. Alltså känslan av att pengarna min tes är så här, att jag upplever att så många människor upplever liksom en brist på pengar. Och därför är det liksom hela tiden vi pratar om hur vi ska ha så mycket pengar som möjligt. Medan jag tänker så här, att så mycket pengar som möjligt är kanske inte det bästa målet, utan att det handlar om att få någon slags balans mellan liksom att ha så mycket pengar som man själv behöver och kanske lite till, snarare än att jag ska dö rikast på kyrkogård eller lämna över mest pengar till mina barn. Alltså, vad tänker ni om det? Ja, det är jättemycket det. Vi träffar ju väldigt mycket folk som, alltså, vi pratar ju om sparande ekonomi varje vecka, och vi träffar mycket folk. Och alltså rent empiriskt, liksom statistiskt, så har man ju sett det, att den största liksom smärtan i ditt liv, det är inte att det inte blir rik. Den största smärtan i livet är att ha haft pengar och förlora dem. Alltså den statusen du förlorar då, med att ha varit rik en gång och sen förlora dem då.
Så jag förstår människor som när de har tjänat ihop x antal miljoner eller vad de har gjort, alla har olika mål, och lägger åt en del och säger nu vill jag, det här vill jag inte förlora, för att du vill inte tappa den statusen, för det gör så fruktansvärt ont liksom. Mm. Så jag förstår det, det verkar sunt om man har 120 miljoner och liksom sätter ett, jag vill i alla fall aldrig bli fattig. Jag tycker det är helt rimligt. Men sen tycker jag också att det är den här entreprenören som har drivit det här företaget och sålt det. Han har ju hållit på med någonting han har kunnat. Mm. Och hade haft möjlighet att gå in som seed-investerare i 5 likadana företag som han själv har drivit, så skulle jag säga jajamensan, kör på, för det här kan du. Men om man då går från att ha drivit ett företag, sålt det och sen så ska man helt plötsligt bli aktiespecialist. Mm. Då kanske man, ja, kanske ska använda en fond kanske, eller så ska man då diversifiera det mellan lite olika tillgångar för att säkra kapitalet. För det är ju egentligen, jag ska säga inte, men om man då är en private equity-investerare som har det här som jobbat hela tiden, hoppar från investering till investering, då är det en annan sak. Men det jag försöker, min poäng är egentligen att man inte har den här kunskapen för att göra om samma manöver igen. Nej, nej, precis. Bra. Så här, om ni ska ta, så här, vilket köp under 1 000 kronor har påverkat era liv mest positivt det senaste året? Positivt. Stena, kan du också fundera på, Karol? Du har inte fått den frågan. Nej. Positivt. Det var väl en timmes massage. Det fick mig otroligt avslappnad och då kunde jag fatta bättre beslut. Ja, men sånt ska man inte underskatta. Nej. Vad är det för er två? Ja, det är... Ja, det är min pilates i alla fall. Är det så? Mm, det är stor, det är dyrt och det ger mycket kvalitet i livet för mig. Jag tänker att det är nog ett par löparskor som jag köpte. Nikes löparskor, inte Adidas då. Det har gett mycket glädje. Ja. Mm. Träning. Ja. Det är roligt att vi alla är inne. Hälsa var det. Ja, ja, vad kul. Ja. Ja. Och jag tänker så här sista. Vad, och detta kan ni faktiskt ha både i fonden och privat. Så här, de senaste åren, vad har du blivit bättre på att säga nej till? Möten. Mm. Ja, säg någonting mer om det. Nej, men det är, alltså, vi får ju propåer dagligen om olika möten och... Det är ju viktigt för oss att vi använder vår tid väldigt, alltså på ett rätt sätt, för att vi ska ju ha de mötena som vi vill ha med de företag som vi är intresserade av. Men vi får väldigt många mötespropåer på företag som är lite halvintressanta eller helt ointressanta för att de vill ha kapital. De vill ha kapital och de vill ha folk som lyssnar in på deras företagsmöten till exempel. Mm. Jag instämmer där. Jag kom fram till det för ett tag sedan att det finns ingen lag som säger att bara för att någon e-mailar mig eller ringer mig att jag måste svara. Vad är det liksom, att bara för att någon skickar ett e-mail och säger hej, jag är från London, jag vill sälja in den här tjänsten, jag är i Stockholm, kan vi ta ett möte? Varför måste jag ens svara på det? Finns det någon lag som säger det? Men om någon ringer på en dörr, då öppnar man liksom. Men bara för att jag tror jag har 120 mail om dagen liksom, om olika analyser och grejer och så vidare. Jag menar, så tacka nej. I början av livet måste man tacka ja till mycket, sen måste man bli mer och mer selektiv och börja tacka nej och fokusera på det man själv tycker är roligt. Ja, jag håller med. Verkligen. Så här, vilka råd skulle ni ge en ny sparare? Det här är en fond som heter Coeli Global Selektiv. Ja, titta nu, bra! Bra där! Finns att köpa på Avanza Nordnet, ska du lägga till också. Börja spara tidigt. Ni pratar ju väldigt mycket om det med tid. Liksom. Det viktigaste är ju tid. Liksom. Mm. Börja spara tidigt. Ju yngre det är, liksom. Det är 300 eller 500 kronor i månaden. Eller vad det är. Spelar ingen roll. Tid är viktigt. Ja. Och sen, inte så många investeringar. Håll ner det till ett lite begränsat antal. Kör du en aktieportfölj, håll dig vid 20 företag eller någonting så du kan liksom följa dem. Har du fonder, köp 3-4 stycken eller något sånt här, så att du inte köper för mycket, va? För att det är ingen mening att överdiversifiera sig. För att ska det hända så ska du äga mycket i det som är bra. Ja. Mm. Bra sagt. Jag tycker att du som lyssnar på det här, detta tycker jag är så fantastiskt att det finns inte ett rätt svar utan att det finns många, många olika tankar kring det. Grymt hörni, vet ni vad? Jag tänker att vi rundar av detta avsnitt, för vi har ju faktiskt ett bonusavsnitt som vi ska spela in med bara läsarfrågor. Oj, vad skoj. Ja, och jag tänker ju så här, ni har ju på koeli.se/global så har ni er bloggfunktion och där kan man anmäla sig, prenumerera på ert nyhetsbrev och på nya inlägg också.
Och när man då dessutom anmäler sig till det här nyhetsbrevet som är kostnadsfritt, eller hur? Absolut. Yes. Så får man den här listan på de här världens 30 finaste bolag. Hur ofta uppdaterar ni den listan? En gång i kvartalet. En gång i kvartalet, mm. Ja. Och vi visar alla positioner förutom de som vi håller på att bygga upp. Ja. För att det, vilket måste säga så här. Det där är väldigt ovanligt. För de flesta fonder visar bara de 10 största innehaven. Mm. Så att det där tycker jag är så här liksom guldstjärna i kanten. Och sen så vet jag också för dig som är med på Patreon i vår Riket Tillsammans community så har jag tänkt att vi kommer köra en sån här kväll. En digital. Grymt. Så att ett stort tack. Och så ses vi förhoppningsvis i bonusavsnittet. Ja. Gör vi. Tack så mycket. Tack så mycket.